What? Vad hade med pitchen? Okej, okay, men nu ska vi göra det. Okej, se vad det händer om vi går och... Om vi sätter på Earthbound här, vad säger ni då? Jaha. Ja, det... Varför kan du inte säga titeln? Till i kön. Vänta med, så likar jag. Alltså, vem säger ens blank steg? Ja, men nej, du... Det är som det faser choklad. Ge mig det. Alltså bara Earth. Det var, vad hette den där roliga? Vänta, nu går vi på historiken. Så... Nu ska vi se på den här videon. Ja, kön! Se vad händer om vi bara ska typ på kommentarsfältet då. Jim. Jag fick aldrig lite, eller vänta om vi säger... Då stryk till. Tush! Många får A-head. Jag vet inte hur vi kör den här videon nu. Jag ska inte lägga till i ditt kön. Varför ska jag lägga till en video i mitt kön? Fattar du hur äckligt det låter? Vänta, vad, hur säger du om jag skriver upp här?
Cartoon. SNES game. Lol. Is it because that's up? That's. Alltså, ska vi gå på en replik? Flake, menar jag. New character, giant bomb. Yes. Det ska vi söka på hans ärkefiende. Slug för apat. Jag vet inte, vi... Jag undrar hur det inte så var någon anledning här. Megaman. Emenat! Nu måste vi söka på det här också. Emerpi. Vad du sa till den där vin. Nej! Ta bort Bastian Bussig. Nu ska bara ljudet. Vad händer om jag sätter på... Bossilista. Tush. Vi vill ta till Lucky Jim här. Nu ska vi höra på sån bra musik som det finns. Sweet på flik. Så komma fram, vänta, vad står det? Hemliga agent 0. Ja, det är ju Man on a Mission. Simpsons filmen. Jag har det annat. Nej, jag ska inte ha Mayor Meeswell. Okej, nu söker vi. Kära dotter. Kära kunde. Kära mattefokuset. Vad? Det är med för att gå så att jag har samma bok som säger några problem själv. Ja, det ska vara det. Nu fick du ju en mattebok. Men nu, det var inte det vi skulle söka. Vi skulle söka på kära Bertil. Han kom inte fram. Men nu ska vi Bertil. Oj. Apostro. Okej. Okay. Jag ska gå in på Daily Motion, ja. Ljudet. Så full skärm. Aktivera eller inaktivera detta.
att stå i bildkant här nere. Aktivera eller inaktivera detta med sökupptäckens framsteg. Varning. Bildskärmsläget aktiverades. Jag tog varning på det. Oj. Ta bort Metroid Fusion. Ta bort Metroid 2 Albuses. Ta bort Metroid 2 Mikael Albuses. Ta bort Metroid 2 Albuses. Ja, jag fattar. Nu ska vi se om vi kan gå på. Kläda upp här någonting jag kan ladda upp under datorn. Lämna skapa. Knapp. Banner. Aktivera mitt sökplugg i dialogrutan. Vad betyder det om fyra jag kan välja här? Lärval. Listrutan. Nej. Det är många bilder. Ja, det är som inte, jag kan inte ladda och välja, det är dokument som jag skriver. En video där. Här kan vi ta. Alltså det blir sådär. Jag vet inte vad det var för video jag tryckte på nu. Nej tack. Jag kan inte se vad det är på fallet på nu, då kan jag få fram mig. Aktivera min synlighet. Offentlig. Omarkerad alternativknapp. Information. Knapp. Lämnade alternativknapp. Dialogruta. Aktivera min sökplugstecken blanksteg. Nu kommer fallet fram där. Och den, ja, den där videon filmar jag faktiskt på den här datorn. Hade den i knät när jag spelar, om jag tycker här, vad blir det då? Jag tar den här. Jag har inte upplevt någonting på 2 år.